Välkomna till den tredje föreläsningen i kursen Design Patterns. Den här föreläsningen kommer vi ta upp de tre mönstren Adapter, Fasad, Template Method. På slide 2 först så kan vi ge en liten återblick till designprinciperna än så länge. Och än en gång påminna er att återgå till de här och fundera kring dem. Det här är ju sådana principer som är väldigt bra att ha i bakhuvudet. Man kan inte alltid följa dem, men det är bra att vara medveten om att de finns. Så att man medvetet väljer bort dem ibland och inte gör ett dåligt designbeslut för att man inte kände till dem. På slide 3 börjar vi då med mönstret Adapter. Mönstret Adapter gör det möjligt för klasser som inte är kompatibla att arbeta tillsammans genom att ändra en klass gränssnitt till det som förväntas av klienten. Och vi ser också två varianter av det här mönstret. Den finns dels på klassnivå genom multipelt arv till vänster och på objektnivå genom komposition till höger. Multipelt arv är ju inte tillåtet i Java, så den varianten är inte möjlig om det inte är så att target är ett interface. Då är ju även den varianten möjlig även i Java. Helt enkelt är det så att klienten förväntar sig ett interface. Det som target har där, interface, är summan av de publika metoderna. Klienten förväntar sig att metoden request ska finnas och vill anropa den. Men vi vill istället att metoden specific request på klassen adaptee ska anropas. Hur löser vi det? På klassnivå genom att ärva från både target och adaptee till våran adapter. Och i metoden request gör vi helt enkelt ett anrop till metoden specific request. Objektnivå. Vi väljer att ärva från target, våran adapter, och väljer att ha en medlemsvariabel av typen adaptee. Så när klienten anropar request, så i vår metod request i adapter anropar vi specific request på vår medlemsvariabel. Vi kan ta ett exempel på slide 4. Klienten förväntar sig en stack med metoden push för att lägga in saker. Vi vill istället använda en länkad lista där metoden istället heter insert first. Vi löser det genom att använda mönstret adapter. Vi ärver från stack till vår klass stack adapter. På så sätt kommer ju den ha samma interface som stack. Och med andra ord kan client jobba direkt mot den. I metoden push väljer vi att anropa insert first på vår länkade lista som vi har som en medlemsvariabel. Det är alltså ett enkelt sätt att göra förändringar i gamla system mycket i det här mönstret. För i många fall har vi inte tillgång till koden eller vill inte ändra i koden. Det kan ju vara så att det är ett inköpt system, vi har bara tillgång till DLL-filerna. Vi kan inte göra ändringar i koden och därför måste göra en sån här ändring. Det finns ju dock möjligheter när vi inte vill ändra i koden. Eller när vi egentligen använder det här mönstret i nyproduktion. Ett sådant exempel kan vi se på slide 5. Det här exemplet är taget från en students redovisning i en tidigare kurs. Studenten har gjort ett grafiskt gränssnitt. I den här så har han en tabellmodell. Alltså hur tabeller ritas ut och liknande. Det finns ju i Java Abstract Table Model kan man ju ärva ifrån och så ordnar man lite grann hur det här ska implementeras för att ritas ut i de grafiska komponenterna. Så han har gjort ett eget interface, table item, som item table, som i det här fallet är klienten, använder sig av. Och sen har han sin klass user information som innehåller detaljer om användare i det här systemet. Så en enkel användning är ju helt enkelt så att user info implementerar interfacet table item. Så sätt kan den grafiska komponenterna visa upp den här användarinformationen.
men jag kan fortfarande använda user info även i andra delar av systemet. För den huvudsakliga användningen av user info är ju i funktionaliteten i programmet. Problemet med den här implementationen är ju att vi blandar in GUI i den här user info och den får dessutom ett utökat gränssnitt som kanske inte är önskvärt. Så en variant på det här för att vi ska kunna separera GUI och funktionalitet är genom att använda en adapter som vi ser på den högra sidan på slide 5. Alltså istället för att utöka user info genom att implementera table item så introducerar vi en adapter som här heter client item. Så att item table förväntar sig gränssnittet table item. Det implementerar vi i client item som i sin tur har en medlemsvariabel av typen user info. Vi bryter ut GUI-hanteringen av user info till client item. Samma funktionalitet, men vi separerar GUI och logik med det här mönstret. På slide 6 kommer vi till nästa mönster, fasad. En fasad definierar ett gränssnitt på högre nivå för ett delsystem och gör det därmed enklare att använda och gör det möjligt att förändra klasser inom delsystemet utan att ändra klasser utanför. Helt enkelt, om vi kan se bilderna där, den vänstra utan fasad. De tre klasserna som är utanför den här boxen är ju utanför delsystemet. De använder lite klasser lite här och där inne i delsystemet. Vi får ett ganska starkt beroende. När vi ändrar en klass i delsystemet så kommer det påverka både klasser inom delsystemet och klasser utanför delsystemet. Om vi istället introducerar en fasad som vi ser på den högra delen av slide 6. Så alla klasser utanför delsystemet kommer att jobba mot fasaden. Fasaden jobbar sedan mot klasserna i delsystemet. Ändrar vi en klass i delsystemet så påverkar vi bara andra klasser inom delsystemet. Vi vet att vi inte påverkar någon klass utanför. På slide 7 kan vi se exempel på det här. Där har vi en kompilator som agerar som fasad. En kompilator består ju av ett gäng olika undersystem som kan göra saker. Vi vill abstrahera ett enkelt gränssnitt till alla utanför som vill kompilera. Fördelen blir ju att vårt delsystem är isolerat. Vi kan göra ändringar där utan att det påverkar utåt. Det blir ett enkelt gränssnitt för klasserna utanför som vill använda det. Man kan fortfarande tillåta klienter, andra klasser utanför att använda de olika delarna inom delsystemet om man skulle vilja. Det finns ju möjligheter när man kanske vill göra någon skruvning inom grej här i sin kompilering som inte tillåts av det här gränssnittet, våran compiler. Men då finns ju också en stor risk med det om det blir ändringar och liknande. Det får vi vara beredda på då. Headfirst-boken tar ju här upp ett exempel med hemmabiosystem och popcornmaskiner och allting. Att vi vill abstrahera upp all den här tekniska sakerna. Så vi har en knapp, starta filmvisning, när filmduken rullas ner, projektorn sätts på, ljudnivån sätts till en lagom nivå, popcornmaskinen sätts på och så vidare. Alltså en förenkling, en abstrahering av ett delsystem, fasad. Det leder fram oss till en designprincip på slide 8. Prata bara med dina vänner. Helt enkelt, ju färre relationer mellan klasser vi har så gör det att vi får system som är enklare att förstå och enklare att underhålla. Ganska självklart. Låter väldigt mycket som flera andra designprinciper. Headfirst har ett enkelt men tydligt exempel på det. När vi har en metod, getTemp, och hur den hämtar den. I det första exemplet då, så hämtar den från en station, getThermometer, getTemperature. Nackdelen här är ju att vi måste känna till även klassen termometer. Inte bara klassen den som är den här väderstationen, utan även termometern måste vi känna till.
Och den går ju lätt att minimera här, att den här stationen inte ska returnera termometern utan direkt ge oss temperaturen. En klass mindre behöver vi känna till. Vi får en design som är lättare att underhålla och förstå. Och i det här rasande tempot är vi redan framme vid det tredje mönstret, Template Method. Template Method definierar en algoritmskelett men överlåter vissa delar till subklasserna. Vi har en abstrakt klass som har en hel del implementation, men den har också ett antal abstrakta metoder. De konkreta klasserna implementerar de abstrakta metoderna. Så i det fallet har vi en metod som heter Template Method. Den är konkret, den innehåller mycket kod. Behöver inte vara mycket, men den innehåller i alla fall kod. Där anropar vi metoderna Operation 1 och Operation 2 för att göra steg i vår algoritm, för att göra ett visst beteende. Men det beteendet kommer sedan att skilja sig åt beroende på vilken subklass vi kommer att använda oss av. Ni märker ju här att det här designmönstret är oerhört likt ett annat, nämligen Factory Method. Skillnaden där var att i Factory Method, det skapande mönstret, de abstrakta metoderna bestämmer vilken klass ska jag instansiera objekt av. Här är det istället delar av algoritmer som sköts av de här abstrakta klasserna, abstrakta metoderna. På slide 10 har vi ett exempel på det här då. Vi har fått ett stort jobb av Svenska Spel här och vill förenkla hur de hanterar sina spel i programmet. De har ju ett antal spel. Vi har två exempel här, Stryktips och Lotto. Raderna för Stryktips och Lotto skiljer sig ju markant kan man säga. Men det finns ju vissa saker som är väldigt lika här. Det är att båda har en korrekt rad kommer vi ha. Och vi vill rätta alla såna här rader. Så vi vill göra samma sak, men vi vill göra det på helt olika sätt. Till exempel ta fram den korrekta raden i Lotto. Det gör vi ju med slump. De kommer ju slumpas fram de här i en lottodragning. Medan i Stryktips istället så kommer vi ju i metoden korrekt rad hämta resultatet från alla de här matcherna. Och i metoden rätta rad så kommer vi gå igenom och se hur många rätt olika personer har. Så i metoden spel så har vi rätta spel som är en konkret metod. I den så hämtar vi den korrekta raden. Det kommer görs olika beroende på vilken subklass vi använder. Sen loopar vi igenom alla spelade spel. Och för varje spelat spel så anropar vi rätta raden. Alltså vår metod för att rätta den här raden. Det kommer göras på helt olika sätt beroende på vilken subklass vi har. Men själva grundalgoritmen för hur man gör när man rättar det här spelet är likadan i alla spel. Men hur vi hämtar den korrekta raden och hur vi rättar enskilda rader är olika och kommer däremot skilja sig i de olika subklasserna. På slide 11 så ser vi en variant här som tas upp av Head First-boken och inte är så vanlig i många andra böcker. Template Method with a Hook tar de upp. Det är alltså en variant av mönstret där man ger en default-implementation. Det är egentligen Template Method, men vi tvingar inte användaren att implementera de här i sina subklasser. I Java standardklasser så kryllar det av exempel på det här. Ett finns med här på anteckningarna och det är metoden paint när vi håller på med grafiska komponenter. Så om vi har en JFrame till exempel, det är ju en standardkomponent som finns i Java. Den har metoden paint. Den är inte abstrakt utan har en default implementation. Sen när vi ärver och gör kanske vårt eget fönster så kan vi då välja att överlagra paint för att vi vill göra vissa speciella saker och bestämma hur fönstret ska ritas ut. Eller så kan vi välja att inte överlagra paint och använda oss av default-implementationen. Applets är ett annat exempel på en klass där det finns många metoder som har default-implementation men som vi kan välja att implementera själva om vi vill.
Som vi märker går ju det här emot den otroligt viktiga designprincipen som till och med fick ett eget namn i den förra föreläsningen. Dependency Inversion Principle, som sa att vi alltid skulle jobba mot abstraktion. Enligt den är det här ett ganska dåligt sätt att lösa saker på. Därför att Paint är inte en abstraktion eftersom det finns en implementation i våran superklass. Men det kan vara en bra lösning, en enkel lösning på flera problem. Så därför finns möjligheten. Men då ska man vara medveten om att man går emot den här designprincipen. På slide 12 kommer vi då till ännu en designprincip. Den näst sista ser vi i kursen här, nummer 8 av 9. Anropa inte oss, vi anropar er. Och den här kan ju tillämpas i många fall. Vi ser till vänster när man pratar om komponenter att en high-level component kan anropa en low-level component. Men anrop bör aldrig gå den andra vägen. Det är ju helt enkelt för att vi inte ska få en massa ohanterliga beroenden i våran hierarki. Lite samma princip kan man säga på klassnivå har ni sett i flera mönster. Alltså att vi har anrop ner i klasshierarkin men sällan upp i klasshierarkin. Template method hade ju anrop ner genom att anropa abstrakta metoder i superklassen som implementerades i subklassen. Samma sak var ju med factory method. Vi anropade de abstrakta metoderna för att välja vilken klass vi skulle instansiera objekt av. Subklasserna valde vilken klass vi skulle göra objekt av. Sen kommer vi fram till avslutningen. Slide 13. En listning av alla utom en designprincip. 8 av 9 har vi gått igenom. Så precis som jag sa tidigare, återvänd till de här. Mycket av poängen med de här är ju att man ska få en generell förståelse för design. Och är vi medvetna om dem så är det okej att bryta mot dem i många fall. Det otroligt farliga det är när man tar design- eller arkitektbeslut men inte är medveten om att man gör det. Har vi de här i bakhuvudet så kan vi ofta i många fall väga fördelar och nackdelar med ett beslut. Och vi är medvetna om vilka fördelar och nackdelar beslutet ger. I många fall kan det vara okej att bryta mot designprinciperna. För vi har en tanke med det. Men att bryta mot det här för att man inte känner till dem kan ibland få förödande konsekvenser för ett system. Man tar designbeslut, man tar arkitektbeslut som man inte är medveten om. Efter ett tag inser man att man har byggt in sig någonting som man egentligen inte ville.